Okej, nu är det inte långt kvar. Jag ska dit bort. Till hamnen om ni ser. Hej vackra du och välkommen till min vlogg i Spanien. För jag befinner mig faktiskt i Marbella just nu. Och tänkte såklart gå ut och njuta av havet och gå en morgonpromenad längs den fina strandpromenaden som finns här. Så ja, ska se om jag har med mig allting. Jag tror det. Ja, alltså jag måste visa. Det bästa med när man är i Spanien och i värmen, det är att man faktiskt kan gå ut så här. Man kan bara på sig en topp och ett par träningsbyxor. Man behöver inte frysa ihjäl. Som man gör när man är hemma i Sverige. Men, jag älskar Sverige så jag ska inte klaga. Jag ska njuta av att jag är här. Och njuta av att jag kan ta med er på en vlogg ute i Marbella. Så nu går vi. Nu ska vi se här och se om jag kan samla ihop allt. Och så går vi ut, eller vet du vad? Jag tror jag gör så här att jag stänger av och sen så fortsätter jag filma när jag har kommit ut istället. Vi ses snart! Nu är jag ute och håller på och går mot stranden. Och jag måste bara visa er, alltså... Jag vet inte om ni ser, kolla här nere. Åh, där ligger det! Jag blir så glad, jag blir lika glad varje gång. Så jag tänkte, ni ska få hänga med mig en bit. För det är kanske tråkigt att se strandpromenaden hela tiden. Så ni kan hänga med mig en bit, så går vi, powerwalk. Så kan vi prata samtidigt. Jag ska hålla kameran lite så längre ner, men ni kommer vara med och se ändå. Alltså det är så lugnt och stilla här. Så det är så himla skönt. Och det är, solen går upp mycket senare här än vad den gör i Sverige. Så klockan är typ runt 9 nu. Och den håller typ på att gå upp, jag vet inte om ni ser. Det är så nice. Och här ligger mitt favoritställe. Den heter Terrasana, ligger längre ner där. Som jag brukar gå och äta på, som är skitnice. Som jag faktiskt har skrivit om i bloggen. Så att jag kan länka det inlägget under den här videon. Så kan ni gå in och spana in det om ni är i Marbella. Alltså, det här är så nice! Jag älskar att gå här alltså. Jag måste ju typ flytta hit snart alltså. Kolla här, alltså kolla det här. Gud, jag ska göra en rundtur så ni ska få se. Så. Jag är fortfarande ute och går. För jag bestämde mig faktiskt för att gå till Puerto Banús. Och jag bor i Marbella och det är en ganska så lång bit. Det är för att jag har en kompis som kör träningspass borta i Puerto Banús. Och jag bestämde mig för att jag skulle gå hela vägen dit. Käka frukost. Och sen antingen bli skjutsad tillbaks eller om jag orkar, vilket jag tror jag kommer göra, så går jag tillbaks. Så att det blir en lång promenad, två timmar totalt. Men det är bra, det är skönt. Speciellt när man är här. Alltså kolla på detta. Oh, jag vet att jag har visat innan, men alltså, åh, oh, jag älskar palmer. Det är så nice. Så nu går vi. Okej, nu är det inte långt kvar. Jag ska dit bort. Till hamnen om ni ser. Så nu tycker jag att vi snabbspolar lite. Så slipper ni gå med mig hela vägen. Thank you.
kolla de här lägenheterna som ligger där. Det är så någonting som ska upp på min dreamboard. Den ska upp på min dreamboard direkt, för det är så ett mål inom väldigt snart framtid, hoppas jag. För jag känner att jag gillar verkligen Marbella. Det är andra gången jag är här och jag känner det känns att energin är bra här och jag gillar att vara här. Och det är inte bara att det är varmt och sol och liksom man kan få vara ledig, utan jag känner bara att jag hade kunnat bo här faktiskt. Så de ni ser nu, lägenheten där. It's going up on my dream board. Så, nu är jag framme på min destination. På organic market and food. Det är ett ekologiskt och hälsosamt café. Så jag ska äta frukost med Luke som pratar engelska. Så jag kommer prata engelska lite sen nu. Hi Lou. Hi there, how are you? So tell my followers, what do you do in Marbella so they can find you? Okay, so I'm a personal trainer in Marbella. I run a women's only boot camp. Everything's out on the beach. We keep fit, we have a social, and it's a nice way of keeping in shape and enjoying yourself. And Luke is awesome because last time I was in Marbella taking my personal training license, he kicked my ass. So go and visit Luke and sweat with him and his girls. So time to go and eat. Follow us. Bye. Så jag precis var på toa, så jag tänkte visa er hur det ser ut här. Jag ska bara vända kameran så kan ni se lite. Hola. En överblick hur det ser ut. Så det är liksom som ett café och så har de en disk där man kan beställa. Så jag orkar faktiskt inte beställa för att käka risotto. Så nu ska jag gå. Ta en promenad i stranden. Men ni får hänga med. Men nu är jag snart nere vid stranden. Så himla nice. Så då ska jag gå bort där jag bor. För jag har gått en bit. Så nu ska jag bara gå bort där jag bor och lägga mig där en stund. Först ska jag gå upp faktiskt och hämta min bok, tror jag. Men sen ska jag gå ner och lägga mig. Så ja. Ni får hänga med. Varje morgon har jag ju gått promenader här. Om ni ser bakom mig. Så är det ju en lång promenadsträcka. Från Marbella hela vägen till Puerto Bonos. Och till och med längre om man vill gå. Men ja. Den här går varje morgon. Och det är ganska långt. Så jag tror att det har tagit mig kanske en timme typ. Så det har varit bra träning. Så jag känner att jag bränner mycket kalorier, så jag är hungrig väldigt ofta. Men det är ju skitbra när det är så himla många trevliga och bra kaféer omkring. Ekologiska och glutenfria och perfekt.